För mig är landhockeyn unik, för det är både en vinter- och en sommarsport. På vintern spelar vi inomhus i en hall och på sommaren så spelar vi på plastgräs. I indoorhockey spelar man på en handbollsplan med 5 utespelare och en målvakt. Alla utespelare de har en klubba, handske och så har de benskydd. Jag tycker landhockeyn är unik för att tjejer och killar spelar ihop tills de är ungefär 12 år. Man får ju bara spela på ett håll så det krävs väldigt mycket teknik från någon som spelar. Vi reser väldigt mycket med landhockeyn, både med klubblaget och som landslagsspelare har vi också möjligheten att resa väldigt mycket. Vi spelar mycket utomlands och så har vi spelare från andra länder, även här i Sverige. Landhockey är en sport som kräver mycket teknik och man behöver inte vara råstark. Landhockey spelas helt utan val, det tycker jag är ärligt. Genom landhockeyn har jag fått många vänner. Många roliga minnen. En bra utväxt.